Men nu har jag fått ut alla bultar och hela oljefällan och allting här. Och kikar vi här bakom här. Det är ju alldeles, jag vet inte om ni ser. Det är alldeles stopp där. Ja, nu när vi har lossat på all vevhusventilation här då, så då gäller det att man gör rent de här hålen så noga som möjligt då. Först är det här stora hålet här då. Och sen har vi även det här hålet här nere. Och det hålet där nere har ju som en liten, vad ska man säga, en adapter här. Så att den ska liksom passa på oljefällan där. Så att den här adaptern får man liksom först och främst ta ut här då. Sådär. Och den ser ut på det här viset. Och den får man med i det här nya kittet som man beställer. Med hela vevhusventilationen och allting. Om man nu beställer hela kittet. Men de här hålen måste ju vara helt rena här då. Ifrån gammal olja som har blivit här. Och man kan ju använda en sån här liten vass, någon vass då, och kan man skrapa lite försiktigt med. Så att man kommer åt ordentligt här inne. Och sen vet jag att blåser man luft här inne i det här nedersta hålet här, då ska man kunna känna det här uppe om man nu tar av oljelocket. Vi ska göra det sen. För att se så att det inte är stopp i hela den där kanalen så att säga. Men vi fortsätter ju rent de här hålen och sen ska vi ju rent alltihopa här runt omkring. Så att det är mycket rengöring nu som gäller innan vi kommer vidare. Ja, nu har vi ju gjort rent i stort sett det mesta här. Den här burken var ju jättefull med gammal olja, den här oljefällan här som det kallas för. Och även alla rör och sånt där är också rengjorda nu. Nu hade vi ju ett plaströr här som går emellan den här nippen här och ner till den här ventilationen här. Det här plaströret hade gått av på mitten som ni såg. Och ett nytt sånt här rör ligger på en 300-400 kronor. Någonting sånt kollar jag upp. Men det jag hade tänkt att prova här då. Här har jag en sån här ett sånt här spolarmunstycke här, ser ni. Och jag vet inte om ni ser att det är ett spolarmunstycke där. Det är en sån här tvåvägs spolarmunstycke. Jag har ju blockerat den ena vägen här. Och då har jag fått ett rör här som går ner här och till slangklämman här som ni ser. Så att jag tänkte jag skulle köra ett sånt här rör istället. Från den här. Den där. Och ner till det här spolarmunstycket här. Jag tror inte att det ska göra någonting. Tror i alla fall inte. Det gör i alla fall ganska mycket för min plånbok just nu, känner jag. Så att så kommer jag att köra. Och den här ska ju ner lite grann till den där rackaren. Så där ja, då ska vi montera på den här vevhusventilationen igen då. Och då börjar vi med den här banjobulten, den som ska sitta här emellan. Den ska in alldeles här på sidan utav blocket här. Så att vi ska väl starta därifrån, tänkte jag här.
möjligtvis att man kommer tappa humöret också lite grann. Det får vi se hur det blir, men jag ska försöka att låta bli det när vi filmar det här. Då har vi röret på plats där i stort sett där inne. Det är ju svårt att filma där inne så att vi ser banjobulten där, men nu ska jag i alla fall försöka och skruva fast den här banjobulten på den där kopplingen där. Den ska få följa med ner och kika på vart den där banjobulten ska in någonstans. Jag hoppas att vi kan se den härifrån. Om vi tittar däremellan här i mitten av bilden där, ska vi se om vi kan. Där är ju den, och då ska ju den in på sidan av blocket där. Precis bakom där finns det skruvhålet. Ja, så det där blir ju jättesvårt att filma det när vi skruvar fast den där. Men då har vi i alla fall kommit steg 1 här. Sen har vi då den andra änden på den här vevhusröret här. Så ska ju den in i en nippel ifrån luftröret här. Ni ser den där sprillans nya slangklämman där. Försöka zooma in. Där ska den andra röret in. Så att då har vi fått dit de grejerna där i alla fall. Då kan vi fortsätta och montera lite grann som vi tog bort på sidan av blocket här. Nu ska vi montera på oljefällan här, tänkte jag. Och då har vi den här slangen här som ska på det här stora hålet här. Och den tänkte jag att vi skulle köra. Ska vi se, den makar vi lite grann på. Så. Nu sitter den på plats här. Nu kör inte jag de här slangklämmorna som satt på här, utan nu kör jag såna här som man skruvar dit. Så det ska väl gå lika bra, antar jag. Så nu har vi ju oljefällan på plats där. Vi ska försöka nå de här bultarna och skruva fast oljefällan nu innan vi skruvar åt de här slangarna som sitter här. Så att vi försöker att skruva fast oljefällan, som sagt. Ja, då har vi fått på själva oljefällan igen här då. Och den var ju ett skit att få på. Den var strulig och jobbig, eftersom bulten som sitter där inne, den är ju ganska osynlig och svår att nå. Så att då får man ju lov att hitta på någonting för att kunna nå den där. Nu har vi satt den så att vi kan nå den. Så där va, det var första. Någon centimeter till.
Sådär va. Så, och då skruvar vi fast den här när man lyfter motorn, den här ugglan här. Den ska ju då sitta här på sidan av blocket här. Så, då ska vi dra fast den här kabelstammen som går ifrån den här säkringsboxen. Den håller ju med en, ja, det är en skruv där som håller den här kabelstammen där. Den ska ju skruvas då. Den ska ju skruvas då in i den här ugglan där man lyfter motorn här. Klick. Ja, då ska vi ha på den här slangen här som går ifrån oljefällan upp till motorn här uppe. Och den här ska ju då komma emellan insuget också, så att man tänker på det där. Men vi skruvar fast den där slangen nu då, här nere vid oljefällan där. Så har vi den på plats här. Och som du märker så har jag ju inte de här slangklämmorna som man klämmer åt med tång, utan jag kör de här som man skruvar här. Så, jag tar en liten till där. Så. Så ska vi ha på luftfilter på plats då. Jag tar en liten skvätt med silikonspray. Bara så att det går lättare att få på den här. Så. Jaha, då har vi kommit fram till själva insuget då. Och det är väl i stort sett slutet av den här operationen här. Och nu har jag satt på den här slangen som går ifrån, ja, som går runt den här. Den ska in i insuget där. Och sen har vi då en till slang här som ska gå på den där lilla rackaren där. Den ska gå på den där. Och nu ska vi väl vända den här, för det ska kopplas i kontakten till gasspjället här också. Och sen så ska ju den här banjobulten ska i på den där sidan där. Och tillsammans med ja, själva ventilationen där då. Då har vi beställt lite packningar här då till först till insuget här då. Och det blir en ny sprillans packning. Och sen har vi då till termostathuset här också då. Jag skulle vilja haft packningen som går emot blocket också, men den fick jag inte med här, så att vi får försöka klara oss med bara termostathuspackningen här då. Så där ska vi ta och
sätta på bilen här. Och sen så ska vi ta och flytta på den här kabeln. För den ska inte alls gå här i mitten. Så att den ska ju gå... Vi ska se här vart vi har den någonstans då. Är det den rackaren? Är den rackaren här va? Vi ska se, där har vi den va? Så. Och den ska ju då gå upp här uppe. Där ska den gå upp. Och sen in där i den här porten här. Så att det här ska vi ta och fixa en slangklämma på den här. Så. Och då den här slangen här då. Monterar vi på en slangklämma på den där. Innan vi så. Då vill vi ha den precis där kant i kant där. Och nu märker ni att jag kör ju inte såna här som man använder tång till, utan jag kör ju såna här man skruvar fast här. Så det funkar bra på de här. Så va. Då sitter den fast där. Dra igenom den här rackaren. Här. Så att vi får den. Så där ska vi se. Ska vi kapa den i rätt. Så att vi tar väl den kanske en bit. Där kapar vi den tror jag. Jag gör en liten märkning där med nageln där. Se, då tar vi den alldeles där va. Det där blir bra va. Så. Och sen ska vi ta en slangklämma på den också där. Så där, då sätter vi fast den här sladden tänkte jag säga. Slangen. Den skickar vi på. Och när det är så här trångt här så då kan man ju använda lite silikonspray här. Bara lite grann. Så ska det gå lättare att få på. Och den här var ju lite problematisk när vi skulle ta bort den här också. Den är ju ganska tajt den här. Så att jag ska ha lite till här bara. Sen är det färdigt här. Lite, den kommer millimeter här. Jag skulle vilja haft den längst ner där. Kom igen då. Nu så, någon centimeter till. Ja, den kommer sakta men säkert. Ska se om ni ser någonting här. Att den är ju snart är den nere där. Kanske får nöja oss där. Så då skickar vi på den här
slangklämman alldeles här också. Inte för jag tror att den kommer röra sig speciellt mycket den här slangen, men det var lite snyggt med lite bling bling där också. Innan vi monterar på de här nya packningarna ska man ju försöka och få det så rent och fint som möjligt här. Och då använder jag ju bara en sån här, ett rakblad här och skrapar lite grann försiktigt på kanterna så här. På ytorna som ska gå ihop här. Du behöver inte ha så mycket. Men bara så att man får det lite rent före, så är det ju bra. Och jag har varit här och skrapat innan här också, så att man inte får med något smuts här emellan. Då håller vi på att sätta på den nya insugspackningen här då. Och då har jag lagt den gamla som lite mall här. Vart vi har alla bulthålen här då. Så att vi får alla på plats. Och insugsbultarna ska momentdras med 20 newtonmeter här. Där var det 20. Och sen får vi försöka vinkla den där. Men 20 newtonmeter på alla de här bultarna. Så. Så där, då sitter ju termostathuset på plats där också då. Då har jag fått på termostathuset här då med den här kylaslangen här. Och det var trångt som 17 att komma åt den bulten som sitter i termostathuset längst ner där. Så att ett tag funderade jag på om jag skulle skruva av servopumpen här, men det gick bra ändå till sist. Så att nu har vi ju, vad har vi kvar nu då? Spridarna har vi kvar här som vi ska sätta igång med att få på dem. Så att nu har vi ju nästan fått ihop allting igen här då. Men nu tänkte jag, nu kör vi fast lite såna här slangar här. Och den här slangen här borta, också den som sitter här, skruvar vi fast. Och sen tar vi även den här slangen som går ner till det här röret här, skruvar vi också fast nu då. Så att det är lite sådana små grejer innan vi börjar sätta igång med spridarna. Men jag startar kameran sen när vi slänger på spridarbryggan här och det där. Så. Skruvar vi fast den där slangen på plats. Där. Och sen tror jag vi tar en slangklämma även på den här rackaren. Den tar vi också en slangklämma på. Så, då tar vi ner den där. Och det där sitter ju på plast det där, så den här kan vi inte skruva till så där jättehårt, den här slangklämman. Så där va. Då tar vi fast de här bultarna till den här som håller den här motor.
Den ska vara i 50 har jag läst mig till. Om det stämmer, men det borde jag göra. Och 50. Så där ja, då var det dags för att montera på spridarna här då. Och ja, vi kör väl bara in dem här. Och så måste den ju siktas in med själva den här bensinslangen här också, eller bensinröret här. Och då trycker man bara till här så knäpper det till lite grann. Och den här bränsleskenan här då, den ska ju inte dras åt så hårt. Utan den här ska ju bara dras i 10 Newtonmeter den här skenan. Så det är nästan ingenting. Så vi ska ha en 10 mm hylsa på dem där då. Så. Så här är knappt vi behöver ta i någonting här. Klick. Klick. Så där. Så har vi oljesticksröret på plats här då. Och den ska inte heller dras åt så mycket utan bara klick. Så då har vi oljestickan på här då igen här. Så, då kan vi kolla oljan på en gång här. Se vad den står på. Ja. Vi ser här. Provar och kolla vart den står här. Den står nog bra. Ja, den står ju precis där den ska stå. Så att, har vi den på plats där. Så, och då kör vi på kontakterna till spridarna nu då. Nu har vi märkt upp de här med 5, 4, 3, 2, 1. Och sen hade vi då temperaturkontakten också. Så där va. Kan vi ta bort dem där sen när vi har provstartat. Ja, då ska vi provstarta den här då. Jag ska stänga huvudet lite grann här så ska vi se så allting är i. Vi tar en liten genomgång här. Allting är i. Det verkar ju fungera bra den här. Så att det enda som gäller nu då, det är att fylla på lite kylavatten här.
Så att vi stänger av den här och kör en sista vända på den här videon. Ja, då var vi färdiga med vevhusventilationen här då. Den är ju rengjord så gott det går här då. Och jag hoppas att ni har någon nytta av den här videon när ni ska göra vevhusventilationen på eran Volvo här. Så att nu har jag ju kontrollerat överallt så gott som här, så att jag inte missar någon slangklämma någonstans, så att någon kontakt är glömt att koppla i här, så att allting är i sin ordning här. Och den går jättefint när man startar den nu också. Nu ska vi bara ha den här tvärbalken här över motorn här kvar, och sen kåporna till, ja, och så ska ligga där ovanpå tändspolarna där. Så att tvärbalken här då, när vi ska dra åt den, då är det 80 Newtonmeter på fästet där motorn är. Och sen är det 50 Newton på vardera fjärde torn där som ska dras åt. Så att ja, jag hoppas ni gillar klippet. Tryck gärna en tumme upp om ni gillar den, om ni har någon nytta av den. Glöm inte prenumerera på kanalen, snart kommer en ny video ut. Så hörs vi i nästa video. Tack för mig. Hej!